I den här videon tänkte jag förklara lite grann hur jag upplever skillnaden mellan yoga och annan träning. När jag säger att jag numera är starkare i min kropp än jag någonsin har varit, så säger de flesta, ja men du tränar ju hela tiden. Ja men det gjorde jag förut med. Ändå upplever jag det som att jag är starkare nu än jag någonsin har varit. Och då har jag försökt titta på vad är det då för någon skillnad. Och så här ser jag på det. Och stopp. Och stopp.